When I think about the way we used to be, when I think about the things you took from me, I know that I am so much better, better off. When I look at what I've done, now that we're apart, when I look at what I've won, I've come so far, I know I'm so much better off. And baby, you don't belong. I could feel it in my bones. Och välkomna tillbaka till mig, min kanal. Gud vad länge sedan jag sa det där. Jag brukar inte köra det längre. Men hej på er i alla fall. Klockan är 4:15. Och jag är ute i stallet som ni ser. Jag vet inte, det kanske inte ser ut så här i så många hus. Just har ni tänkt på det också, att hörlurarna, det är typ en del av mig, känner jag. I alla mina vloggar, alltså jag har alltid hörlurar på mig. Jag vet inte, jag frågar inte. Men idag, mina vänner, blir det i alla fall stallvlogg. Jag ska mocka. Det är inte mocka. Inte till någon häst. Titta, titta, titta. Morgon. Jag ska göra vattenhinkar, för det är inte heller gjort. Jag ska göra höpåsar och jag ska göra hinkar. Det vill säga, jag ska fixa stallet och sen ska jag rida alla tre också. Dolly, Morgon ska trimmas. Nalle ska hoppa den där serien som står nu på ridbanan, tänkte jag. Men innan jag rider, jag brukar alltid fixa stallet innan jag rider, så det ska jag ta och göra nu. Och jag tänker att jag börjar med att mocka. För det brukar jag också börja med. Sen så har jag så här rutin, jag måste alltid mocka boxen i rätt ordning. Och det är då Nalle, Morgon, Dolly. Det är rätt ordning. Så jag tänker att vi sätter igång direkt och börjar mocka. Så jag mockar till Nalle nu. Alltså, det luktar så mycket ammoniak här också. Så alltså, jag måste gå ut och andas. Alltså, jag kan inte andas in nu. Det är hemskt. Kamera dog. Jag bara, really. Men klockan är det blir 5:05. Och gud vad snabb jag var. Eller att det kanske inte alls var. När börjar jag? Börjar jag 4:15 eller 4:15? Okej, jag vet inte. Det känns som att jag varit fett snabb i alla fall. Men hela stället är klart nu och jag tänkte ta in alla hästisarna. Ja, klockan är ändå 5:05, så det är väl helt okej att komma in. Så får de chilla lite och sen så får jag ta ut en av dem på gången. Jag tror jag är lite Dolly först. Ja. Jag tror jag är lite Dolly först, det blir nog bra. Men vi börjar med att ta in hästarna. Så nu går jag ut i hagen. Hämtar in Dolly först. Hejdå.
Första hästen inne. Andra hästen inne. Och sista och tredje inne. Så nu är alla hästarna här. Och du är först ut. Nu har jag faktiskt gjort i ordning Dolly. Och hon står sadla på gången. Gud vad håriga mina byxor var. Det är det värsta med vita hästar. Man har ju väldigt sällan vita byxor på sig. Det är att allting blir bara vithårigt. Sina svarta byxor är typ mer vita än svarta. Såhär. Men nu när jag håller på med nu så håller jag på att sätta på mig stövlarna. Och jag och Dolly ska då trimma på ridbanan. Tänkte faktiskt testa ett nytt bett. Så får vi se. Ja. Men här är hon i alla fall. Hej Dolly. Morgon, fy. Ja. Ja, nu drar vi ut och rider. Nu är jag tillbaka efter att ha ridit Dolly och jag står utanför morgons box. Varför vet jag inte. Ni kan se Nadla här också. Åh, här har vi Dolly som jag precis har ridit. Ja, du är hungrig och glad. Ja. I alla fall, jag känner mig inte helt nöjd med bettet faktiskt. Det gjorde jag inte och jag tror inte att jag kommer fortsätta rida på det. Det är det här som morgon har. Jag tycker inte riktigt att hon får... Alltså det är såklart att jag kommer värdera några gånger till, men det kändes verkligen inte bra. Hon känns inte nöjd med bettet helt enkelt. Så att jag... Vi får se lite hur det blir med det. Men hon är väldigt fin. Och som ni märker har ni inte fått se någon film då. Det är såhär... Idag ska jag rida tre hästar. Är det verkligen kul att se när jag rider tre hästar? Jag tänker såhär, det kanske räcker med en eller två. Två. Det är nog lagom. Men tre, det är liksom ganska mycket film. Och jag vet inte om man orkar se allt det. Så istället tänkte jag att... Idag får ni se film på Nall och morgon. Ja. Men nu tänkte jag i alla fall att jag ska ropa ut mamma. För att jag ska hoppa Nalle nu. Vi ska hoppa den här serien. Och då behöver jag lite barnpersonal. Gud, den här kameran den är ganska tung. Så jag står här och skakar lite. Det väger lite mer än en legre. Jag tänker att det vore lite trevligt med lite voiceover så här på ett vanligt... hemma markarbetspass för att jag vet hur mycket ni älskar voiceover. Så här gör jag då en serie med Nalle. Trabom in, en trestuds, ett räcke och en oxerut. Men den här övningen har jag pratat lite mer detaljerat om i en annan video. Så jag tänker att jag inte behöver göra det igen. Men Nalle gjorde i alla fall den här övningen väldigt bra. Och alltså, jag tycker jag ser så stel ut i den här västen. Det vet inte, jag tycker jag ser så stel ut i den bara. Den är väldigt snygg men... Jag stör mig på att jag ser så stel ut. Alltså jag sitter här nu och kollar på videon och bara... Är jag verkligen så här stel? Men jag har kommit fram till att jag... Gör det i vissa västar. Så. Jag stör mig på det i alla fall. Men Nalle var väldigt fin. Han gjorde den här övningen väldigt bra. Och... Jo men ni ser här. Han vet ju hur man gör liksom. Duktig Nalle. Och titta här får han klar på beröm. Då blir han så glad. Och sen så är det dags för lite Boris. Ja, ni ser här att hon är som hon är. Nej, men hon ville faktiskt inte ta bettet. Sen ser jag att jag har ganska hög hand. Och driver på framåt med skänken för att hon accepterade inte bettet. Och då får man lösa det. Och sen ser ni här att hon accepterar bettet. Och då sänker jag handen och berömmer. Duktig Boris. Nej, men hon tyckte att det var lite jobbigt. Och skulle stå emot lite. Här ser ni att hon tar upp huvudet igen. Och då tar jag även upp mina händer. För åker huvudet upp så åker händerna också upp. Och när hon accepterar bettet och huvudet sänks, så sänks även händerna. Duktig. Sen så jobbar vi lite galopp också. Alltså egentligen gjorde inget jättespeciellt med morgonen. Jag trimmade. Hon var faktiskt lite jobbig idag. Så det var lite att jobba på. Men det vart ju bättre. Det blev det ju. Morgon. Hon har sina dagar kan man ju säga. Hon är ju ändå ett sto. Nej men. Ja. Här gör vi ett lite misslyckat galoppombyte. Har gjort bättre byten. Men. Ja. Och så galopperar vi lite högervarvet här. Fortsätter jobba. Alltså jag hade inte så mycket krav på henne egentligen. Det var mest såhär. Att hon skulle ställa sig inåt. Forma sig runt skänken. Ni ser att hon inte riktigt går fram för skänken heller. Det jobbade jag mer med sen. Men det fick jag tyvärr ingen film på.
Nu är jag faktiskt tillbaka här med Boris efter att ha ridit. Och, oj vad arg. Jag tänkte att vi kan snacka lite i sadelkammer istället. Jag ska ta av henne grejerna nu. Och så ska jag putsa lite. Så tänkte jag, då kan vi snacka lite. Hallå där. Nu står jag inne i mitt badrum faktiskt. Och det är faktiskt mörkt ute. Det är typ enda stället jag är ljus på. Fast jag vill inte tända studiolampor för då blir man så pigg. Och då kommer jag inte kunna sova. Ja. Men det är i alla fall en annan dag idag. Jag hann aldrig avsluta videon för att efter att jag hade ridit morgon så kom pappa hem med mat. Han hade köpt en libanesisk mat. Så att jag hann aldrig putsa. Tyvärr. Men jag skulle bara putsa ett träd. Så att det var liksom det hela världen att jag inte hann det. För att jag hade putsat allt annat innan. Men ja. Så det var inget mer snack där faktiskt. Men om vi ska sammanfatta hästarna lite då. Så var Nalle väldigt sen som vanligt. Dolly trivdes inte riktigt med bettet. Men jobbar ändå på bra och gör sitt bästa. Och Morran hade ingen jättebra dag. Men hon gör sitt bästa med tanke på förutsättningarna. Det blir så där ibland. Och nu har hon faktiskt haft några dåliga dagar. Så jag hoppas med att det blir bättre snart. Alltså gud, den här kameran är tung. Jag måste byta hand ibland. Men ja, idag har jag i alla fall försökt göra lite mer stallvlogg. Jag filmade när jag mockade. Sen dog kameran. Jag bara, bra Jennifer, bra. Men jag har försökt i alla fall. Nästa gång ska jag se till att kameran laddad. Att jag kan göra en ordentlig stallvlogg. Och fram tills dess vill jag väl egentligen bara säga tack så mycket för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi nästa. Hejdå!